Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nika Grian. Jag ska gå igenom räkna med potenser. Du kommer att få formelblad när vi ska göra prov, slutprov eller nationellt prov. Eller varje gång du gör prov, kanske du kommer att få formelblad. Och sorry, formelbladet, den här, jag har bara klippt ut från formelbladet, den heter potenser. Inte allting här kommer du att lära dig, eller inte allting ingår i din kurs som i matte 1A, men därför det här är ju formelblad för alla som tar matte 1. Så, men jag ska ringa in den som är viktigt för oss, den här, den här och den där. Och jag ska gå igenom dem en och en. Okej, vad säger den där första, den här då? Den säger så här att om jag skulle multiplicera två tal som har samma bas, det spelar ingen roll om de är samma exponent eller inte, men det är basen vi ska titta. Då behöver vi inte multiplicera dem hela tiden. Vi kan bara addera deras exponenter. Så till exempel, jag har 2 upphöjt till 3, multiplicerar med 2 upphöjt till 2. Istället att jag skriver det här, de har samma bas nu. 2 multiplicerar med 2 multiplicerar med 2 och sen multiplicerar med 2 och multiplicerar med 2. Den här 3 där är ju för den och de här 2 där är ju för den. Och det är multiplikation emellan hela tiden. Så har vi 2 upphöjt till 5 om du räknar det 5. Men vad du kan göra är istället addera de exponenterna istället. Så har du då 2 upphöjt till 5. Sen du får räkna om de säger att du ska räkna. Okay? Vi tar ett exempel till. Så har jag 4 upphöjt till 2, multiplicerar med 4 upphöjt till 5. Så har jag 4 upphöjt till 2, addera med 5. Så får vi 4 upphöjt till 7. Okay? Nu ska vi titta på den här andra, som är om jag skulle dividera två tal som har samma bas. Jag behöver inte göra så krångliga, jag ska bara subtrahera deras exponenter. Så till exempel nu, jag har 4 upphöjt till 5 genom 4 upphöjt till 2. Så istället att jag skriver så här. Okej, 4 upphöjt till 5 är ju 4 gånger 4 av sig själv, 5 gånger. Och sen det 4 upphöjt till 2 är ju 2. Så du vet när nämnaren och täljaren är lika, då blir det 1. Så har vi bara 4 upphöjt till 3. Men det här är jättekrångligt, särskilt när det är stora tal vi pratar om. Så det bästa är att du ska göra 4 upphöjt till 5, subtrahera med 2. Så har vi 4 upphöjt till 3. Så det spelar ingen roll vilka tal, så länge deras baser är lika, eller samma baser. Okej, vi tar det tredje. Den här är det som vi skulle gå igenom till. Okej, vi ska använda den här principen som finns här och den som du har lärt dig i blocktal. Till exempel, jag har 10 upphöjt till 3 genom 10 upphöjt till 3. Du vet det när täljaren och när nämnaren är lika så är det 1. Men du vet också genom att använda den här, du har 10 upphöjt till 3, subtraherar med 3 är lika med 10 upphöjt till 0. Och det är lika som 1. Så vad säger den här? Är alla tal, det spelar ingen roll vilket tal är det, är lika med 1. Så om jag har så jättemycket tal, jättestort tal, upphöjt till 0, det är fortfarande 1. Så det spelar ingen roll hur stort talet är, så länge det är upphöjt till 0, då är det 1. Okej. Så om du tycker att du är redo nu, vi kan ge några exempel till förresten. Som till exempel vi har 3,5 multiplicerat med 10 upphöjt till 6 multiplicerat med 2 multiplicerat med 10 upphöjt till 9. Eller minus 9 där, nej. Minus 6, det skriver jag, minus 6 där. Så har jag multiplicerar först den här. Det är den som vi ska göra. Så är det 3,5 gånger 2, det är ju 7. Multiplicerar med 10
upphöjd till minus 6 är därmed 9. Alltså de har samma bas, då adderar vi deras exponent. Så har vi 7 multiplicerat med 10 upphöjd till 3. En annan, om vi har 9 dividerat med 2. 9 multiplicerat med 10 upphöjt till 3. Multiplicerat med 10, dividerat med 2 multiplicerat med 10 upphöjt till negativ 2. Så har vi, dividerar först de här utan de 10 potenserna. Så har vi 4,5 multiplicerat med 10 upphöjt till 3 subtraherar med negativ 2. Därför vi har negativ där nere. Så har vi, de är lika, de som är bredvid varandra, så den här blir 10 upphöjt till 5. Därför 3 adderar med 2 blir det 5. Och nu kanske du är redo för att titta på sidan 77 till 79. Och gör du uppgifterna 40-31 till 40-45. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då.